Ja, jag heter Anders Hesselbom och jag sitter här med Roger Sahlström med anledning av dokumentären som Samtiden har publicerat. Samtiden som då är ett utav Sverigedemokraternas organ, och det som gör den här filmen intressant är att den handlar inte om Sverigedemokraterna, utan nu i valtider så har man valt att göra en lång film, alltså en timme och 45 minuter, som handlar mer eller mindre om Socialdemokraterna. Det är ju ett lite intressant grepp. Roger, varför väljer man att göra så här? Jo, jag tror helt enkelt att Sverigedemokraterna tröttnade på att i debatter så får de alltid höra ni har ett förflutet. Mm. Det spelar ingen roll hur mycket Sverigedemokraterna vill rädda någon, så kommer alltid någon att ta upp Sverigedemokraternas förflutna. Och det finns ett förflutet, och det har ju Åkesson faktiskt sagt flera gånger, att det är trist och tråkigt, men det var då och det är nu. Det var någonting som jag reagerade på som Jimmy Åkesson sa, och det var när Stefan Löfven inte ville svara på en fråga direkt utan istället angrep Sverigedemokraterna för sitt förflutna, och då röt han till ganska så ordentligt. Och det är väl på sätt och vis bra, därför att å ena sidan så har Sverigedemokraterna ett förflutet, självklart, men å andra sidan så måste man kunna diskutera politiken då. Och jag tror att Jimmy Åkessons poäng var att ja, men ni har ju också ett förflutet. Är det korrekt uppfattat av mig? Jo, visst är det så. Och du har ju också rätt där, att alla har ju ett förflutet. Och jag kan tycka så här, att det är okej för dig och mig att sitta och prata om partiets förflutna och sitta och tjafsa om detta. Mm. Men i plenissalen så ska man faktiskt vara vuxen. Jag tycker det är väldigt viktigt att det sker en vuxen debatt, för att det här är människor som faktiskt stiftar våra lagar och ser till att saker och ting förändras, och då går det inte att bete sig som, ja, som du och jag kanske hade betett oss om vi hade suttit och druckit en öl och pratat politik. Fast jag tycker inte om när du säger så där, därför att vad är det som säger att det inte är vuxet att man förhåller sig till sin historia? Ja, men det är väl jätteviktigt att man bejakar sin egen historia och försöker lära sig någonting av den, och varför skulle Sverigedemokraterna vara ett undantag där? Mm. Ja, men det är ju här det är så intressant om den här dokumentären, att Socialdemokraternas historia, ja, den finns, och den finns i arkiven och det har skrivits om den, men deras historia, Samtiden har ju gjort ett sjukt stort jobb här, att ha samlat så pass mycket, och det är ändå bara på ytan av historia som finns hos Socialdemokraterna. Mm. Allt det här har ju gjorts med Sverigedemokraterna om och igen. Vi har ju till exempel David Bas som jobbar på Expressen, som kan nästan maniskt och på gränsen till nästan psykotiskt bara mala ur sig grejer som Sverigedemokraterna har gjort. Det är på den nivån att det börjar liksom bli löjligt nu, och där har du ju en stor del till varför folk lyssnar ju inte längre på skandaler eller det förflutna inom SD. Och det är ju faktiskt jättefarligt att man börjar slå dov, liksom att man blir döv inför då det där, ja okej, nu gnäller Expressen igen och vad jobbigt. Istället för att kanske ta åt, det finns ju faktiskt saker i historien i det här partiet som faktiskt fortfarande är värt att ha kvar. Även om partiet har förändrats så ska de vara väl medvetna, och väljarna ska också vara medvetna om det. Vissa av de grejerna du säger håller jag ju faktiskt med om, och jag ska försöka ringa in lite grann vad jag ser problemet är här. Och jag vill börja med att liksom tassa runt frågan och ta upp några reaktioner som har kommit in här. Och Henrik Arnstad, som då ändå är historiker, han säger att Socialdemokraterna var den bästa garanten mot nazism på 30-talet. Kan du kommentera det? Ja, det stämmer ju inte riktigt, därför att Socialdemokraterna samarbetade ju aktivt med nazisterna på väldigt många sätt. De tillät tysk trafik till exempel att gå igenom. Mm. Och du hade till exempel en sak som inte är med i dokumentären, vilket jag tycker är lite konstigt, är att LO till exempel hade ju, jag kan inte kalla det för fångläger, men en form av läger där man alltså då, ja, internerade människor och skickade till Nazityskland. Så där finns det böcker på. Nej, men jag säger inte att Henrik Arnstad har rätt. Jag bara säger att det är så här han har valt att försvara sitt parti. Jag förstår ju varför de vill försvara sig, därför att de historiska faktorna som finns blir ju väldigt jobbiga. Men man kan också bara säga så här faktiskt, som faktiskt Jimmie Åkesson säger. Ja, det finns bak i historien, och det ber vi om ursäkt om. Man kan liksom vara ödmjuk inför sin historia. Och det har ju Socialdemokraterna med Henrik Arnstad valt att inte vara, utan går då fullständigt apeshit i det här. Men Socialdemokraterna har varit ett parti som har förändrats på väldigt många sätt. När partiet startade så bestod det av ett gäng människor som idag skulle liksom klassas som mer eller mindre revolutionära AFA-kommunister. Det var liksom hot, det var snack om våld mot borgare, och borgare skulle dödas och så vidare. Och det hör vi ju då från den mer extrema vänstern. Men Socialdemokraterna har ju förändrats, och det gör ju alla partier. Och det enda som är
som, alltså den kritiken som Henrik Arnstad och många kommer med handlar mycket om att det handlar inte genuint om Socialdemokraterna, för det var ju samlingsregering och så vidare. Ja, det stämmer. Men det var en samlingsregering ledd utav en socialdemokratisk statsminister. Men alltså, är det bra eller inte bra att man förhåller sig till sin historia? För jag hör ju blandade budskap ifrån dig här. Det är bra om det är vänstern, men det är inte bra om det är SD. Jo, alltså, jag vill inte på något sätt tycka för, liksom, relativisera eller förminska saker som har skett. Det är bara viktigt att de här sakerna finns med hela tiden. Därför att i det politiska landskapet så är det väldigt viktigt att förutom då bara vara tråkig och prata om budgetar och så vidare, så måste det också finnas en påminnelse om det här. Men man behöver inte göra det på det sättet som Stefan Löfven eller Henrik Arnstad gör, det vill säga gå fullständigt apeshit. Det är på något sätt, förstår du vad jag menar där? Sofia Mirjamsdotter, hon säger att, ja, mer eller mindre att alla var nazister under första halvan på 1900-talet och därför var Socialdemokraterna också det. Och det betraktar jag också som lite gärna fel sätt att bemöta den här dokumentärfilmen som Samtiden nu har publicerat. Ja, alltså, hon använder ju det här den tidens anda. Ja, precis. Det är väl liksom, det är så hon uttrycker det. Ja, ja, och det, jag kan säga, det är helt värdelöst. Därför då ska man komma ihåg att det var faktiskt Socialdemokraterna som skapade den tidens anda. Ja. Och de levde i den, och det var ju inte bara Socialdemokraterna, det var också alla andra. Men då kan man ju också vara ödmjuk inför sin historia och säga, ja, det var så då, men vi har förändrat oss. Men det är det här det förnuliga kommer, för det finns ju en stycke historia i den här dokumentären som man inte väljer att berätta. Okay. Jag kan hålla med de här som säger att det var den tidens anda. Jag kan köpa det till en viss gräns. Men det som sker efter andra världskrigets slut är att socialdemokratin går ju in i ett stort rashygieniskt projekt tillsammans med makarna Myrdal som mer eller mindre styr oss. Och det är ju det här, inte det här argumentet funkar. Och jag förstår ju varför Mirjamsdotter och alla andra inte vill prata om Vippeholm där man utförde experiment, eller då de rashygieniska experimenten som makarna Myrdal skrev böcker om och faktiskt bedrev politik jättelänge. Den biten väljer de att inte prata om. Men om någon då skulle göra en dokumentär om Vänsterpartiet, skulle det då resultera att alla ledarsidor skriver att alla var kommunister under första halvan på 1900-talet och därför var vänstern det också? Det blir ju problemet med att om man försöker revidera sin historia istället för att faktiskt lära sig någonting av den. Jo, men det har väl lite det problemet, lite som du har försökt eftersträva. Nu låter det ungefär som att jag sitter och skryter om oss, men både du och jag är ute efter att det ska finnas en form av hedlighet hela tiden i diskussionen. Och det är ju där det stora problemet ligger här, att de är inte hedliga inför sin historia på det sättet, utan man försöker förminska eller för, ja, det var den tidens anda och så vidare. Jag tycker det är, jag menar, pröva att säga den tidens anda, ja, man dödade judar. Det var den tidens anda. Kan vi gå vidare nu? Jag menar, det kommer du aldrig att höra någon säga. Och jag ska absolut aldrig säga det på, och mena det. För att det är ju såna här grejer vi måste komma ihåg. För annars, vi får oftast höra det här när det kommer till Sverigedemokraterna. Vi måste lära oss av historien. Ja, därför är det jättebra att Samtiden har gjort den här dokumentären om Socialdemokraterna. Jo, men den stora skillnaden är nu, och det här är väl här jag gör min stöt nu då, det är ju att folk som engagerar sig i Sverigedemokraterna har under sena 80-talet, under 90-talet gjort rejält rasistiska uttalanden, och det sker även idag. Och nu använder jag alltså inte ordet rasist synonymt med regeringskritisk eller religionskritisk, utan jag menar verkligen rasist i ordets rätta bemärkelse. Det bubblar ju upp hela tiden inom Sverigedemokraterna. Det finns gott om idioter till företrädare, både medlemmar och säkert som sitter på lokal och till och med på riksnivå. Men de flesta av dem ryker ju ganska omedelbart när det kommer fram. Jag menar, Expo, inte rasist, men Expressen och de medierna som jagar Sverigedemokraterna. Så fort någonting dras upp, då kickar sig de här människorna. De gör ju faktiskt Sverigedemokraterna en tjänst genom att städa i det här partiet. Okej, då, om jag ger dig rätt där, så kan man ju ändå säga att det där är ju ett bevis på att Sverigedemokraterna än idag är förföljd av sin ganska närliggande historia. Det är ju ett jätteproblem, är det inte det? Alltså, både jag och jag kan säga, de grejerna jag hör ifrån Sverigedemokraterna som kommer fram i tidningen, om någon har skrivit N-ordet eller skrivit att man ska göra ditten eller datten med muslimer eller pratar om bank... Ja, nu sätter du tummen på ögat här. Det är ju precis det jag pratar om. Ja. Det hör jag ju faktiskt hos andra partier. Men skillnaden är att där pratar man bakom stängda dörrar.
Och det, liksom, nu vill inte jag att man ska sitta och ha alla de här, och sitta och prata om de här sakerna på det sättet de här människorna gör. De här sakerna går att diskutera på ett mycket förnuftigare och på ett mycket bättre sätt om man vill diskutera sakerna. Man behöver liksom inte gå fullständigt NMR när det gäller de här frågorna. Men det som stör mig är ju många gånger att jag vet inte hur många gånger jag har stått till exempel med företrädare för Vänsterpartiet, Miljöpartiet eller till och med Socialdemokraterna som efter två öl så, alltså det är ju lite, alltså, du vet, det är ju lite det här med muslimer, ja, du vet, då kommer det här ändå liksom, så att de här, ja. Jag tror inte att det är typiskt sverigedemokratiskt att ha de här tankarna. Enda skillnaden är att nu kommer det här att låta lite konstigt, men Sverigedemokraterna och dess företrädare i så fall de enda som har ballarna nog att faktiskt våga säga det här i ett öppet forum. Ja, det är eller faktiskt det, bra att de säger öppet. Eller det taskiga omdömet nog att göra. Exakt, det taskiga omdömet. Och det där säger jag utan att helt köpa det du säger. Jag bara lyssnar på vad du säger och jag bara konstaterar att det kan ju handla om taskigt omdöme helt enkelt. Ja. Men liksom, vi kan ju diskutera att ja, men SD är ett totalitärt parti. Vi borde sträva åt ett liberalare håll. Vi kan diskutera att ja, men islam är dåligt eller islam är bra. Där kan vi tycka olika också. Men faktum är ju att ett parti som ska företräda sitt folk, om nu Sverigedemokraterna skulle få 30% av rösterna, då skulle det innebära ett enormt ansvar som jag är väldigt tveksam till om man orkar axla. Jag skulle säga att Jimmy Åkesson är en vältalig och intelligent person, verkar det ju vara som. Men jag tror inte att partiet är speciellt moget att ha de här mandaten som de ser ut att kunna få i valet. Det är vad jag tror. Alltså både ja och nej skulle jag nog vilja säga. Jag har haft förmånen då att springa ganska mycket i riksdagen och eftersom jag då hade pressakkreditering lite tidigare. Och har då lyssnat och tagit del av vad som sker helt enkelt. Och det finns en del frågor som jag tycker Sverigedemokraterna faktiskt har bättre tjänstemän och mer lämpade människor i vissa frågor. Till exempel försvarsfrågan. Där är man väldigt, man har alltså en idé om ett försvar, man har en idé om en militär som ska fungera. Polisfrågor är samma sak där. De andra partierna, det är mer, de använder mer känsloargument och typ handhjärtan när de här sakerna diskuteras. Ekonomi samma sak. Oskar Sjöstedt är, han är extremt duktig på det han håller på med. Han borde få mer cred egentligen för det, men han får ju bara skita för att då medierna när de skriver om det Oskar Sjöstedt föreslår så lyckas ju medierna alltid få det handla om att det skulle handla om att då dra ner pengar så att invandrare blir offer i samhället. Men det handlar ju inte bara om invandrarfrågor utan även om allting i svensk politik ändå på sätt och vis har med invandrarfrågor att göra. För att vi tar ju pengar i princip från alla budgetposter för att stoppa immigrationsfrågan. Så hamnar vi ändå där. Men Oskar Sjöstedt och de andra tjänstemän jag känner till, de kan mycket mer än bara invandring. Om det du säger skulle vara sant nu så skulle ju alla budgetposter för utgifter liksom minska utom just det som har med migration och integration. Men det stämmer ju faktiskt inte riktigt. Men däremot så kan jag väl hålla med dig lite motvilligt om att migrationsfrågan verkar genomsyra väldigt mycket i svensk politik. Och det här är ju inte bara Sverigedemokraternas fel. Men däremot så kan det ju vara så att de andra partierna lite grann lägger agendan på Sverigedemokraternas planhalva. Och det där vet vi ju om att det gick bra för Miljöpartiet när miljöfrågan låg på agendan hela tiden. Ja, så Sverigedemokraternas stora prövning kommer ju nu efter detta valet. Och det har jag sagt i många år att om vi på något sätt då vill bli av med Sverigedemokraterna, det är faktiskt då att sätta dem i en riktig politisk situation där de faktiskt får ta ansvar och har makt. Det är det som är det stora testet. Det kan ju bli ju, ja, ponera att det blir som när Miljöpartiet kom in, vad var det, 88 när de kom in. Det var ju, nu blev de ju häcklade och hånade, men de fick ju pröva på det och de satt bara en period. Därför att de hanterade inte situationen helt enkelt. De åkte ur. Och det tog många år för dem att återhämta sig igen. Nu tror jag inte att det kommer att gå likadant för Sverigedemokraterna för att de har mycket kompetent personal. Och det som är så synd är att de som är emot Sverigedemokraterna lägger mycket, alldeles för mycket fokus på att prata strunt och prata liksom allting annat förutom de frågorna som de kanske vill diskutera. Paula Bieler till exempel, som är liksom, skulle jag vilja kalla för nästan ett politiskt multigeni som har liksom koll på mer eller mindre varenda fråga och alltid har svar på tal. Ja. Ändå hela tiden får liksom ta de här idiotfrågorna från media och från då andra opinionsbilder och sitta i någon form av sån här evighetsdiskussion som bara är en idiotisk evighetsdiskussion. Kommer det att komma någon till dokumentär från samtiden om något annat parti eller kommer det att komma någonting som handlar om Socialdemokraterna igen?
Ja, det står ju när filmen är slut att det är del 1, så att det är väl okej, okej. Ja, just jag tror nästan att det kommer en del 2, och det viskas ju och pratas ju en del på Flashback bland annat om vad det skulle kunna tänkas handla om och så vidare, ja. Så att det kan bli hur kul som helst. Det finns ju mycket i Socialdemokraternas historia att gräva i och ta fram, så att jag kan tänka mig att det lär nog komma en tvåa på detta. Mm, men då sätter jag upp fingret i luften här och gissar att Samtiden inte kommer att göra en dokumentärfilm om Sverigedemokraternas historia. Det vore ju ganska klantigt om Sverigedemokraterna gör en dokumentär om sig själva. Det går liksom inte på något sätt. Det kan inte ens Socialdemokraterna göra kanske? Nej, två partier har ju faktiskt försökt att göra, jag tror det var Centerpartiet och Liberalerna har ju försökt att göra en dokumentär om sig själva. Det är bara nej, lägg av. Det är ungefär som att jag skulle skriva mina egna vitsord. Liksom. Det funkar inte. Du skulle ju skriva dina egna memoarer. Ja, det skulle jag absolut kunna göra. De skulle ju självklart bara säga att jag var världens bästa människa och att jag räddade hela 2000-talet genom att göra handhjärtan på Sergels torg. Ja, men jag hoppas att någon faktiskt gör en liknande dokumentär om Sverigedemokraterna, inte nu kanske, eller bara det sker, därför att det behövs. Expo är ju väldigt mycket på att det behövs då en vitbok om Sverigedemokraterna, och nu har Expo skrivit en egen, och Expo har ju i princip gjort samma sak som Samtiden har gjort. De har tagit vissa utvalda saker och då gjort till vad de kallar för en sanning, och det är lite det. Ja, Samtiden då, de hävdar att de har då tagit saker och ting i sina sammanhang och klippt och klistrat. Ja, det, jag vet att man vill ha det så. Säger man så om Samtidens dokumentär, måste man säga samma sak om Expos eller om Inte rasistmäns arbete, som också bara tar vissa utvalda delar. Så att det, jag hoppas att någon kommer och sträcker. Jag menar, du vore ju absolut en lämpad person för att göra ett gräv kring Sverigedemokraterna i så fall. Ja, det skulle jag säkert kunna göra, och du skulle bli så kränkt av den. Det går ju inte att kränka mig. Nej, men jag får väl säga det från mitt håll då, att samtal betyder inte medhåll, utan jag gräver för att jag vill se vad 17 som pågår här egentligen. Roger, tack så mycket för att du tar dig tid att prata med mig, och jag ser fram emot att få höra ifrån dig i den politiska debatten, medhåll eller icke. Tack själv, Anders. Det är alltid ren glädje att få höra din röst. Hej då. Hej.